jag att vi går ju i en klass. De andra går i parallellklassen. Och ibland gjorde man parallellklassen. Ja. Och ibland gjorde man vi är klassen med särskilda behov. Så vi behöver en egen liten, ett eget bord på krogen. Rix Morgons varje vardagmorgon från klockan 5. Presenteras av Agria djurförsäkring. Natten på Rix FM presenteras av Bredband 2, internet hemma och på jobbet, och via Nor, julinställning, AC-service och bilverkstad. Nu blir Sveriges skönaste arbetsplats ännu skönare. När du väljer en Citroën transportbil får du nu 5 års fabriksgaranti och motorvärmare på köpet. Värde 24 900. Välj Sveriges skönaste arbetsplats. Välj Citroën. Citroën. På att visa hjälper vi dig att sänka din ränta för lån och krediter. Varför betala mer än du måste? Låt oss med Advisa hjälpa dig att få ner din kostnad för lån. Sänk räntan idag på advisa.se. Hej, det är Lina på Linas matkasse. Tänk om du inte behövde handla i mataffären idag. Om det redan fanns någon som planerat middagen åt dig. Och köpte in allt och levererat hem. Så du bara behövde laga maten och det blev jättegott. Ja, beställ nu på linasmatkasse.se och få 30% på dina 2 första matkassar. Smaklig måltid. Var det gott? Här är ny musik på Rix FM just nu. Viktor Krone. Nu startar 45 minuter musik nonstop. 45 minuter musik nonstop. 106,1 Rix FM Malmö. You don't need to hear the shit that they're talking. You don't need to care, it's nothing important.